Umeå Guitar Show. Nu kör vi. Är det okej att jag filmar er lite? Jajamensan. Ja. Vi får hälsa. Hej Andreas. Hej Torbjörn. Trevligt. Hej. Hej Andreas. Ja. Härligt. Ja. Vad har vi här då? Ja, här har vi lite, jag kallar det för experimentbyggen. Ja. Jag bygger egentligen bara custombeställningar. Ja. Men man kan ju inte låta bli att bygga lite själv, vad man har hemma. Ja. Vad som ligger i förrådet och vad man vill testa lite nya kombinationer och sådär. Ja, kul. Så att det får bli liksom en liten palett över hur mina byggen kan tänka sig ut. Just det. Ja. Vill du berätta något om några av modellerna här? Alltså, modellerna här bygger ju ganska mycket på en modell som jag tog fram 2010. Ja. Det är väl en liten fusion, lite inspirerad utav... naturligtvis, man kan ju se lite tendenser till telecasters och lite sånt där i hela, men inte helt naturligtvis rakt av. Och sen konstruktionsmässigt så är det lite mer Les Paul junior-aktigt till exempel på den modellen. Just det. Den har ju Gibson-svara till exempel. Ja. Och huvuddesignen var ju lite mer åt det hållet. Men superfina. Kan man liksom testa olika då? Med ja. Skala, lite six in line huvud. Ja. Fastals, svajstall, humbuckers, single coils, olika kombinationer. Olika träslag, thin line modell och så. Ja, coolt. Så att det här är gitarrer som jag använder själv emellanåt också i den lilla skala jag spelar. Ja. Men det är ju på en väldigt basal nivå. Ja. Jag är mer snickare än musiker. Okej. Okay. Ja. Ja, men kul. Ja. Tack för turen. Ja, jag kommer tillbaka och spela lite senare. Jag tänker att jag ska gå ett varv och filma allt. Ja. Lägga ut på vår podcast-sida. Ja. Ja, vi ses sen. Tack så mycket. Så på den här så är det inte det. Men är det någonting du skulle kunna göra om man gör det? Ja, absolut. Ja, det kan man göra. Det är offset. Ja. Det kan man switcha. Då switchar jag. Mest. Ja, exakt. Tjena. Hej. Jo, men det är inga konstigt. Jag går ut och filmar inte. Jag ska inte störa. Prata på dig. Det får du gärna. Nej, men som sagt, det är fint. Alla sådana grejer. Och sen under på liksom en hästigur. Då är det alltid en vår sol. Ja, det är det. Vi såg man här. Titta vad fint. Ja. Yeah. Men vems, vems bord är det här? Tja! Det är Hannes! Ja. Hannes Lundberg. Ja, det är Hannes Lundbergs bord. Det är Hannes bord. Mycket fint. Ja, vad har ni mer för kul? Jag dokumenterar lite grann för podden här. Ja, vad kul! Vi har ju vår nyhet. Ja. Nya bord som är i princip alltså ett klassiskt Soulman-bord som är svängt upp och ner och med en hylla. Ah. Så att man får pedaler under. Supersmart. Så det gör ju att vi får mera pedaler på mindre yta. Så det här har jag haft i tankarna i flera år faktiskt, men ja. Först nu så har jag kommit vidare och... Just det, så det är gångjärn här helt enkelt. Ja. Men vad smart att du kunde vända på det och... Ja, och det gör ju också att man får ju bygga kablarna i bottenskiktet. Precis. Och sen köra upp de här liksom, så att man behöver ju inte svänga bordet när man bygger liksom. Nej, just det. Så att det här måste bli väldigt cleant på ovansidan också. Ja. Får ju dra ner allt till och med här.
i den öppningen går. Just det. Och med fördel kanske man kan ha sina power supplies, till exempel om man har kör någon midi switch eller någon, så kan man ju sätta power supplierna hit fram, så då har man ju liksom rum för precis allt annat. Superfint. Och en liten ny mellanvariant. Ja visst, bra size. Liten gullig. Jättegullig. Ja, härligt. Och lite dröm om lite nytt multikabelsystem. Ja, okej. Okay. Hur är planen att man använder det här då? Är det som interface? Ja, alltså planen är att man pluggar i det här i pedalbordet och så kör man det här. Till exempel om man har sin favoritkombo, så kan man ju fästa den här innanför i kombon. Eller på något kabinett till exempel. Ja, eller bara bakom förstärkaren, och så kör man liksom kortare patchkablar till förstärkarna. Och, ja, jag förstår. Och, ja, skitsmart. Bara för att få det liksom smidigt. Ja, men visst. Så det här är någonting som jag kommer att jobba vidare på 2023. Och, ja, härligt. Och förhoppningsvis få en säljbar produkt. Ja, absolut. Mycket bra. Och här är ju den fina och berömda postplattan. Ja. För att slippa strul. Ja. Jag skulle vilja ha en sån där platta till undersidan på de små volympedalerna. Ja, men det har jag ritat också. Ja, det kommer. Ja, men bra där. Great minds think alike. Hur var det? Härligt. Jag ska gå ett varv. Vi ses under resten av dagen, helt enkelt. Ja. Ja. Kul. Filma Hannes fina bord här igen. Ja. Härligt. Hej! Hej! Hej, jag har en podcast som heter Guitar Geeks Podcast. Sorry, Swedish? Yes. Yeah. I have a podcast called Guitar Geeks Podcast. Yeah. So I'm walking around just filming everything that's happening. So you just missed the builder of accessories. Okay. She will be back. Okay. So you're filming right now. I'm sorry. I'm going to cut this away. I'll be back later instead to talk to her. Yeah? Sure. Super. Perfect. Några mer fina gitarrer. Får väl ta ett varv till kanske imorgon. Ja, byggarna här. Det är kul för det är mycket folk från Finland här, både utställare och förlåt. Här har vi Ibanez. Hallå. Ibanez och musikant. Precis. Ibanez hjärta musikanten, eller hur var det idag? Musikanten hjälper Ibanez. Ja, jag filmar lite här. Gör du det? Mm. Vad har du tagit med för något, Magnus? Vad vill du veta? Vad är den här? Kan den ha lokal anknytning kanske? Den här? Ja. Nej, det är inget med Shuga relaterat. De har haft en serie som heter Iron Label länge. Ja. Men nu har de gjort om Iron Label-serien till att bli heavy metal only. Okej. Okay. Så allt är svart, loggan är svart, Dimorsio, Deactivate och lika. Bara en heavy metal. Ja. Så denna här är från samma serie, fast lite mildare uppformsmässigt. Vad är det för prisklass på de här då? Jag tror de ligger någonstans runt 14. Ja, precis. Men det är ju bra. Mm. Så det är kul. Det är det. Men annars man ska nämna Satriani-gitarren är ju alltid rolig. Rolig färg på mickar. Ja, verkligen. Det är en sån gitarr du nästan ska prova. Alltså man tänker att Satriani, who gives a shit. Ja, men jag har spelat på hans signaturmodeller förut. De är jättebra. Otroligt komplett. Ja. Och sen nytt är ju de här. En AG-serie med neck through. Ja, titta. Och så, mycket fin. Ja. Där ser du vad den heter. Ja. Ibanez Media namn. Så är det ju de huvudlösa, men de känner vi ju till sen innan. Ja, men precis. De här hade vi ju på Campen och hade sträng demo på. Ja. Hej, vad heter de här gitarrerna?
De här gitarrerna byggs i Gällö, Östersund. Ja. Jag heter Attila. Ja. Så det är Attila Guitars då, eller? Ja, Attila Vas Guitars. Ja. Härligt. Vad har vi för... Det är klassiska instrument. Ja. Jättefina. Vad är det för trä? Det är olika. De är alla tre som byggt med kolonlock. Ja. De här två är lönt. Ja. Det just det. De ja. Franspolerade. Oh. Vilket är, hantverk. Det här är Bird's Eye Maple. Ja. Siderhals förstås. Ibeholmsbröder. Ja. Jag gör allt dekoration också för hand. Ja. Och det här är... Jag ser bindingsen är ju super, superfina också. Och det är en pärlemorinlägg. Oh, ja, det svarta brukar inte det här runt omkring pärlemoren, det är varmlin som vi brukar blanda med aska. Just det, ja, häftigt. Och flamlen. Ja, jättefint. Vad ligger de på, de här? De kostar 40 000. Ja. Det är ändå ett kap för att få ett handbyggt akustiskt instrument, skulle jag vilja säga. Och franspolerade. Ja. Jättefint. Jag kommer tillbaka och testa lite senare. Jag ska gå ett varv och filma här. Här har vi Verso Guitars and Amps. Supercoola. Hej, hur är läget? Jag går runt och försöker dokumentera vad som händer här. Okej. Ja. Det gör du rätt i. Ja. Vad sa du att jag använder? Jo, att folk tycker alltid att... Jag är tipptopps. Monten. Tjena. Mycket fina. Gud, det här. Massa grejer och fick ju med sig att få visa Lundström Fina Jakobsson gitarrerna. Rock'n'Roll Magazine. Hi. Hello. So what are we looking at here? We're looking at some amazing food clamps. So yeah, I'm here showcasing some accessories that I'm making. As a guitar maker, really need to have clamps, right? So I need these for myself to build my guitars, and then I realized that people really like them. Yeah. And so I started to make more and more variations. So these are spool clamps with a rosewood washer. Yeah. I just wanted to replace the metal parts as much as possible. So for example, this one, instead of having the wing nut, has like a wooden. Yeah, nice, very nice. So these are my spool clamps. The other thing that I'm showcasing here is neck rests. Yeah. And so
these are all unique pieces that I make out of savaged wood. So these are all nice cats. Yeah. Also, I have to say, the rosewood washer of the school clamps that I was talking about. These are offcuts of back and sides from guitars that were built in my school because I'm a student. In Stockholm or in Upplands-Väsby. Upplands-Väsby. Okay. I moved to Sweden. Yeah. Yeah. Okay. Okay, so these are all offcuts, so all different types of wood, different combinations like oak, elm, maple, birch, sipo mahogany. Yeah. So, yeah, there are unique pieces. You put your guitar neck here. If you are working on the back of your electric guitar, for example, you flip it. And you put basically the fretboard here. Super smart. And you can have your little pieces like screws in the tray while you're working. So yeah, that's what I'm showcasing at the Super guitar show. Hej! Hej! Hur är läget? Jo, tack, bra. Vad bra. Vad har vi för fina pjäser här då? Vi har Blue Guitars. Ja. Vad vill du veta mer? Jag vill veta allt, eller vad jag säger. Jag har en podcast som heter Guitar Geeks Podcast. Jag vet. Ja, du vet. Ja. Mm. Så, kan Rolly ha en av dina gitarrer? Ja. Ja, det har han. Precis. Ja. Okay. Den är jättebra. Okay. Ja, den har jag testat, så det vet jag. Jaha, just det. Är det här några av de modeller som är... Ja, det är alltså... Jag har väl en... vad ska man säga? Kanske en 28 modeller som jag snurrar runt, så att säga. Och det är ju liksom... Det är ju köparna som bestämmer. Ja. Väldigt långt vad jag gör. Men jag håller ju mig inom min bekvämlighetszon, så att säga. Alltså jag bygger ju väldigt långt mina egna gitarrer, trots att det är liksom specialbyggda gitarrer. De väljer liksom material och sånt, men att jag bygger det så som jag bygger för att... Just det. Det som jag vet som... Det funkar. Ja, exakt. Vad heter de här modellerna som du har med här idag? Det är liksom... De här två är dubbel nollor. Ja. Och det här är en som jag kallar för 0001. Alltså det är i princip en trippel nolla, men det är inte trippel nolla, utan det är en variant av trippel nolla. Vad är det för trä i de här? Det här är pomele sapele. Okay, alltså sapele, men det är... Superfint. Mm. Det är jättebra material om man inte är rädd för bandsåg. Okej. Okay. Ja, för det förbrukar otroligt. Och det är hårt alltså? Ja, det är fruktansvärt hårt. Och sen är det troligtvis så att det är fullt med fin sand i trä. Ah, okej. Okay. Det är ju ofta det i vissa mahogny och... Jo, precis. Och det sliter enormt. Ja, men tack för titeln. Jag får ta ett varv sen och provspela lite grann. Jag ska gå ett varv där nere också. Så. Tack för nu. Ja, vi ses. Nu lämnar vi entrén här och ska ta oss ner mot källaren. Här inne har vi Tone Tracks Room. Ska se om det är någon klinik här för tillfället. Nej, här inne hade jag klinik tidigare. Tone Tracks. Då går man upp, hamnar man på Guitars the Museum. Men nu ska vi ner. Nu är vi i studion på Folkets hus. Där har vi bland annat... Och så är det fortfarande nere där, va?
Samma känsla, va? Och sen då, när jag var färdig med den kanalen, eller diss, så tänkte man, fan, jag har en klipp. Jag måste ha klipp. In i studion här. Så tror jag tänka. Ja. Har ni hittat något kul då? Ja, jättemycket kul. Ja. De här, vad heter det? Blue Box. Ja, just. Det är gurken. Ja, de är där står Janne. Ska gå upp. Skitkänna på dem där sen. Så det är ingen som vågar spela när han här kommer och satt sig. Ja, exakt. Det var så klart. Det var lite tyst. Han och Lundgren hade lite duell. Tjena! Hur är det läget? All good. All good? Yeah, it's a... Epic looking guitars, as always. Always. So what did you bring this time? This time I must start with that one. Yeah? Art from Jesper Eriksson. Ah, cool. And last year we met here, and we just started to plan, okay, we should do something together. Yeah. I have made one guitar for Dragon, and Jesper has done the art for Dragon's guitar. Yes, so. that's what I recognize. Art goes back to... I love this character here. Yeah. Yeah, super the pretty. Jesper signature there. Yeah, so it's great, and also that one, the Doom Machine. Yeah. We just had a short demo clinic there upstairs. I made it for Kenny Doofenberg, who plays in a band called Cavern Deep. Okay. Like real Umeå doom metal. Yeah, yeah. So. That was created for him, and yeah. Super cool. And the bass too. Yeah, bass. This is Ian Allison, who works in Scott's Bass Lessons. Oh, yeah. His signature model, or actually a second version of that. Yeah. The original is, of course, Ian's own bass, but we decided that, of course, if someone wants to have a similar bass. Yeah. Change a couple of things, like color is different, yeah. And this is actually the scale is 32, so it's like a middle scaler. Yeah, it's a short scale and not long scale. Yeah, it's from the middle. Yeah. The original was a short scaler, yeah. 30. Yeah. And the last one here? Yeah. This is kind of a because I can thing. Yeah. It looks like a solid body, but take a look. Oh! It's like open thin line. Yeah, and a fuzz maybe? No, there's a control. There's a control. Oh, okay. You can't see any wires, so it goes from the pickup to here. All right. And jack is here, and volume, tone, and because it's kind of mini humbucker. Yeah. There's a series. Oh, cool! Super cool. Yeah, and also plywood neck. Yeah, love it. This is not a new thing, because back in 60s, all the Framus. Yeah. Some Japanese companies, they made it. And the thing is that I didn't want to paint it over. So No, it's so you really so can nice. See. Yeah. I love it. And really lightweight, of course. Yeah. Of course. Oh, yeah. Yeah. Yeah, this is a part of me. Yeah, wants to play around sometimes. Yeah, of course. Yeah. And here we have some. Yeah, some woods. Some woods just to show off that the process I do. Actually, let's say this one. You see that there's a
double action truss rod. Yes. Only thing I use. Yeah. Because yep. We live in north. Yes. We have plus 30 and minus 30. Yes. And everything between. Yep. So we need to have good adjustment. That's good thinking. And the thermal treating is the thing nowadays. Oh, okay. And this is the way thermal treated birds should look like. This is a dark version. So yeah. If you compare it to coffee roastery, this is yeah. 1 and this is 5 plus. All right. So. Thermal treating is good for making it stable, yeah. but it can go too far, and then it starts to be fragile, like a biscuit. Could it get too hard? No, it doesn't get too hard, but it loses the tension. All right, I see. Yeah, it's yeah. not flexible anymore, and you need a certain kind of flexibility. Yeah. Otherwise, it cracks during the process. Putting the tuners or whatever, you have seen those guitars that break here. Yes. So you don't want to do that. No. But yeah, sometimes people love this color. It's really popular in big factories also. Yeah, the roasted. They roast it. But there's been all kinds of research from the 70s, from the 80s in Finland, like Landala. Yeah. Already. Kind of thermal treating because they used birch. Yeah. Björk. Yes. And this is the way you can make a stable birch necks. Yeah. To heat it a little bit, like level 1 or 2. Yeah. That's enough. Yeah. To make it more harder and more stable. Yeah. Yeah, and birch is really, really nice wood for, it's local yeah. from Finland. You can find it from Sweden. Yeah. So why to always order from Canada, maple from Canada? Yeah. Why won't we use our local? What we have, yeah. I like that a lot. Yeah, and some swag as well, I say. Of course. Yeah. You must man. Have some. Yeah. This is my kind of new logo. The kind of course, I use the original logo, but Kuoren Saku guitars. Oh, super nice. For rock and roll. you recognize this logo, the CBGB? Yeah, totally. That's awesome. Yeah. Then hold it. Mannen myten. Som jag misstänker är på cigarettbreak. Som sound. Han byggde gitarrer från Helsingfors, HMS Guitars. Vi har ju en jättefin båt som går mellan dem. Här har vi konst. Hej! Hej! Är du konstnären? Jag har en gitarrpodcast, jag går här och dokumenterar. Okej. Okay. Ja, superfina. Tack så mycket. Ja, gitarrkuddar har vi här. Men det är ju för när du repar och byter strängar och sånt här. Ja. Nu skyddar bordet, gitarren, basen. Klockrent. Ja. Och de är formbara. Perfekt, och var hittar man dem? Madeleine Edlund. Ja. Madeleine Edlund.se. Jajamän. De finns inte omnämnda där, men nej. Har gjort massa tillbehör genom åren. Ja, kul. Ja, men sån här får man ju ta in för skaffa. Ja, jag ska gå ett varv och fortsätta filma här. Gör det. Tack. Hallå? Tack.
Hur är läget? Det är bra. Kul att se dig. Detsamma. Vad har vi för något här? Här har vi en sjusträngad minibas som går ner till låga fiss. Ja. Och ja, inspirerande. Kan spela hur du vill. Jassa män, blusa män. Använda som ett solistinstrument eller använda som en basinstrument. Så det är från fiss till C då, eller? Precis. Så är det. Så att det är. Ja, superfint. 19 inch scale. Ja. Och vad har vi för trä? Vi har Sebrano. Ja. Och vi har lönn. Lönn, hals, Sebrano, cider. Ja. Easy peasy. Ja. Det ska inte vara så komplicerat. Nej, exakt. Vad har du med mer för grejer då? Mer, jag har flera, ganska mycket små basar. Jag har ja. Vanligast full-size basar såklart. Den här är väl, jag kan visa att den här är en sexsträngad bas. Med två dubbletter. Ah, vad coolt. Vi har lite bonusmaterial här. Kul. Ja, verkligen. Valnöt. Vänge greppbräda med uppdelning av lönn och vänge i hals. Ja. Så den är lite, sticker väl ut lite grann, tänker jag. Det har varit lite många som har tyckt den här var riktigt rolig. Ja. Roligt med den här dubbelsträngs... kittet. Ja, det är lite sådär. Vi brukar inte se det längre så ofta. Nej. Eftersom jag kan göra vad jag vill här så gör jag vad jag vill. Ja, helt rätt. Så är det. Annars kör vi inget speciellt. Jag har en kort 32-skalig. Variant här som är bandlös 35-skalig. Ja. Men epoxygreppbräda till det. 35, är det vanlig skallängd eller? Ett vanligt 34. 34 är lite längre. Och sen, lite längre. Ja. Och sen är det epoxygreppbräda på som gör att den kanske är svårt att se, men det är ja. Epoxy. Ja visst, jo, men det syns väldigt väl. Så den har en lite hårdare stuk som gör att det glider. Det blir otroligt roligt att spela på. Ja. Det kan liksom inte riktigt sluta, utan bandlöst är helt galet. Ja. Så den har varit poppis också. Ja, kul. Och de svår ju alltid poppis. Ja. Och tycker det är bara så kul. Ja, men alltså det är instrument som är små är ju... Man blir ju glad. Det tilltalar. Man kan sitta och öva, man kan latsa, man kan ta med en till turnébussen. Man kan precis. Ta den i hotellrummet. Man, ja. Vart man är så här. Ja. Och man kan gigga de här små giggen. Ja. Var hittar man lättast dig då? Är det... Lättast hittar man mig på... Man får söka på Beckbrant eller Beck Instruments. Kanske inte syns, eller så får man helt enkelt bara komma på besök. Ja. Var håller du till? Utanför Uppsala. Mellan Enköping och Uppsala. Ja. Örsundsbro. Ja. Och är min verkstad. Ja. Där vistas jag och bygger på. Ja, kul. Ja, mycket kul. Gamla godingar. Här har vi grejer. Movie maker. Ja, hittar ni något kul, boys? Oj, ja, men det är mest... färgen finns allt. Ja. Tyvärr så är det mesta begagnat. Tjena. Tjena. Det var fint folk här. Ja, det är bra. Ser så där. Vad har du med för kul? Vad skulle du ja. Skruvar och muttrar. Ja, det är bra. För min avdelning. Du behöver säkert någonting. Ja, det gör jag. Jag vet att jag behöver en
alltså knopp till en mix switch. Det är en Jazzmaster, men alltså som en sitter beige. På Gibson. Ja, fast den gitarren är röd, så egentligen så vill jag ha en vit. Jag är bara stratta kvar. Ja. Jag kommer säkert hitta något annat jag vill köpa ändå. Ja, för det lät ju inte roligt. Nej. Det ska ju kosta 4-siffriga. Det ska inte vara någon jävla grej. Hello. Hello, I'm Jukka. Qatar Custom Guitars. Here at Umo Guitar Show. Yes. Hi. So what did you bring for this year's show? This is my own model. Yeah. Popmaster and the Bluesmaster, which is Duke Robillard's signature. Oh, model. Oh, cool. Only 12 of these are coming. Oh, cool. So it's a very limited run. Yes. And very numbered. This is Spalted Alder and Spalted Birch. Yep. Very nice. And this is some kind of... It's one of old relic I have. Yeah, it's very pretty. So what's the name of this model? This is Popmaster Junior. Yeah, okay. This is Popmaster Standard. Yeah. Popmaster Thinline. Yeah. And Popmaster Special. Okay, with TV Jones or yes, TV yeah. Jones and a six-wave switch. Oh, cool. You can all the combinations. Yeah, so you can get in between sounds. Yes, between everything and the middle pickup. Yes, it's oh, cool. This is like normal here. It's neck pickup, both bridge and neck and bridge. And then you put here, you get the in-between sounds, and now just this, and now these two. Nice. Very versatile. Yeah. Sounds good. Yeah. Looks great. Thank you. Thank you so much. Thank you. Har vi Nordin? Sitter Heghammar också? Hallå! Vad har du mer för kul? Jag har mest lånat ihop gitarrer, som vanligt. Jag lånar ihop lite kundgitarrer, men jag har med mig den här modellen som är min nya tolkning, en Komet T, så det är lite... Just det, det är lite solklart, så här... Ganska solklart Telecaster-tolkning, ja. Då, fast på mitt sätt. Ja, just är det här, lite spin-off på Davids... Ja, den kommer ju... Det var ju där det började, eller egentligen så började det med Carl Fredrik... Nere från Alingsås som yeah. ville spåna i många år på att göra en Telecaster-version av Kometen. Yeah. Så hans var den första, David kom tvåa, sen så var det en till här inför mässan. Ja, kul! Sen så har vi Fredrik Heghammars gamla trotjänare som brukar få följa med på mässorna. Av förklarliga skäl, den är fruktansvärt cool alltså. Är det också Fredrik? Det är också Fredrik, jajamän. Vad är nu storyn med träet i den här? Ja, men det är ju att jag kommer från Vaxholm. Ja. Och Eriks föräldrar bor i Vaxholms äldsta hus. Ja. Och det där är en golvbalk. En golvbalk, stämmer, yes. Tror att det kanske är 1600-tal. Runt 1600-tal. Jag vet inte, men på 1600-tal. Runt 1600-tal. Det är mässans äldsta gitarr. Det finns risk för det. Ja. Ja, den är ball. Ja, supertuff. Så har vi ett testbord här också. Ja, Sound of Silence har satt upp ett litet mässbord som vi kan testa. Vi tog med oss de här som jag pratade om i podden, Nordland CS. Ja, väldigt trevligt. Det ska du ju prova, Andreas. Ja, eller hur? Och så har Huiman här, Räven, en ja. Grym fuss. Kul. Som vi då kör i Dreamen också. Ja. Som ni... Ja. Perfekt. Klappat och klart.
Ja. Johan Lundgren, hur är läget? Ja, det är härligt, det är underbart. Jag var ju på en fantastisk middag med underbar underhållning igår där Andreas Rydman och company spelade. Ja, tack snälla. Ja, overkliga gitarrister. Ja, det var väldigt kul. Vad har du med dig för kul hit till mässan i år? Ja, jag blir glad att du frågar. Jag har med testgitarren. Ja. Och jag har med mina slävar här och med nickar som vi byter på en sekund som vanligt. Ja. Så har vi med några nyheter som jag kanske ska visa också. Ja, jättegärna. Kul. Då är det så att vi har två nya nickar som heter Nashville Split. Som jag letar lite efter. Se om jag hittar dem. De sitter i gitarren. Ja. Ja, det är väl bra. De sitter i gitarren. Och det är alltså då humbucker-mickar. Och det här är då... Man kan splitta dem. Ja. Hör man ju på namnet. Ja. Grejen är att jag har gjort det med stavmagneter. Och då ser man alltså att de sticker upp lite här. Dels gör ni något för soundet och sen ser ni ju skillnad också, det är lite kul. Ja. Då är det alltså stavmagneter, typ samma stil som är i Tele och Stratamicka. Ja. Så det här är en kompromisslös split humbucker. Man kan ha den i serie som det står där, som en humbucker. Man kan ha den i split eller man kan ha den i parallell. Och grejen med denna är då, när vi lägger den i split, i och med att det är stavmagneter, så får vi då den här mindre mängd järn. Och bättre clear i diskant. Just det. Och det låter single coil. Det är kompromisslös grej. För det här har jag, tycker jag, alltid har varit ett problem. Då man har splittat en humbucker så har man har det blivit för, det har väl blivit ett fint ljud men lite för tunt. Ja, precis. Så då har vi gjort två saker. Jag får upprepa det första då. Dels är det stavmagneter. Vi har ju en halsmick och en stallmick. Och det gör otroligt mycket för strängseparationen och klarheten.
och att det inte blir den här tjocka midjan med magnet under. Just det. Men som du även var inne på, om man splittar en normal humbucker så kanske det bara blir hälften kvar, då blir det för tunt. Så då har vi gjort så att vi har lindat de här två spolarna olika matchning. Den spolen som används som singelkoil har lite fler varv på sig. Just det, så de är smart. Ja, så de är missmatchade. Ja, det känns lite klurigt alltså. Vi hade ju en demo nu för bara en halvtimme sedan här med David Henriksson. Ja. Uppe i den här lokalen här uppe på i Umeå. I Umeå Gitarshow. Ja. Publiken var nöjd alltså med bägge ljuden från humbucker och splitläget. Och det här parallellläget då, eller serielläget, ja, hur skiljer det sig? Parallellläget är ju, parallellt är det. Är ju schysst också, men vi fokuserade mest nu idag på att visa skillnaden mellan serie och split. Men parallellläget är ju supersnyggt också. Det är ju riktigt slikt. Och... Ja, men visst. Ja, det... För det låter också lite som ett splittat eller så här urfasljud, ja, på något vis också. Det gör det. Du har ju koll på läget, absolut. Det blir ju lite svagare, kanske lite snällare, lite snyggare. Ja. Inte riktigt lika fokuserat och vast. Ja. Men det är ju väldigt, väldigt snyggt ljud. Det är, ja, liksom, det är lite radiofärdigprocessat, ja, just det, sound. Ja. Så här. Så det, ja, det är, ja, kul. Så Nashville Split. Och värt att nämna är ju att den är ju utvecklad tillsammans med David Henriksson. Ja, visst. Och han har ju bott i Nashville 3 år. Ja. Så det känns som namnet är så uppriktigt, genomtänkt och klockrent. Ja, verkligen. Det... Skitkul. Ja, ja, men jag ser fram emot att få höra den här micken. Det känns som en klockren produkt som det inte har funnits någon bra lösning på innan, tycker jag. Det känns skitkul att höra den från dina händer. Det måste ju vara, som mums alltså. Tack ska du ha. Ja, men vad trevligt. Tack för prosen. Har du något mer nyheter som du har? Tack så mycket. Det finns säkert lite mer, men jag tror att vi sparar det. Det gör vi. Jag tror vi gör det. Ja. Tack för idag. Tack ska du ha. Johan Lundgren, Pickups. Det är ju så att... Vad gör ni för kul? Vad har du frågat, Peter? Högst oklart. När vi pratar stämapparater. Ja. Vad är det jag har stängt av? Denna? Nej. Sådär då. Och sen så ska vi... Oj, hoppsan. Den där får vi skriva tillbaka. Jo, här har jag lagt dem där i loop för att... Men om man vill kunna göra... One Control gör ju massa smarta såna här lösningar i bra size. Jag har den där gamla, eller gamla, vad heter den då? Heter den Mosquito? Nej, vad heter den? Ja, just det. Jag har tappat färg. Blend. Blend. Den här är ju blend med trail som man kan använda på lite olika sätt. Men här har jag använt en soda för att det är ju generellt sett det är svårt att använda i envelope followers. I synnerhet om man vill att de ska trigga på 2 olika mikrofoner. Så då har jag gjort så här att jag går in här så kan jag, har lagt en kompressor för det. För att göra det lite, som jag ställt lite milt så här. Men den trigg gör att det blir betydligt lättare att trigga envelope-folven över hela halsen. Sen så när jag drar tillbaka den så sänker jag volymen lite grann. Så då får jag så här win-win situation att det är liksom... In och ut. Ja, det finns en volym där som man kan ställa om man vill ha liksom blend. Nej. Det är svårt. Den har jag dessutom förberett hemma i köket här för att man... Vi känner till det här. Jo, så tar man.
Vad lyssnar du på nu? Den trodde du inte var en fan då? Nej. Men vi har ju också naturligtvis den. Har du med någon ny No One Control-nyheter? Den där har du provat den, att den faktiskt har en mellanregisterkontroll. Precis. Är den är ashärlig. Och den har jag dragit på. Det är därför jag har med den här också. För att här kan jag liksom pusha på mellan. Men lustigt nog så är även... Men en sån här ska jag få köpa. Björn, får man visa hur det ser ut här? Men det är så bra. Den är jättebra den här. Siffran. Den är tydlig. Den är jättebra. Har du provat den då? Är det... Nej. Jaha. Du får låta så filmar jag. Vad är det här för något då? Det där, det är ju så... Ja, det är Purple Plexifier. Fast du har ju... Jag har gjort bra och ny version, förstår du? Ja! Kanske ska stänga av den där. Och sen kanske vi ska göra så här. Det där va? Är den lite brightare än originalet? Framförallt så kan du ju liksom ställa... Ja, men nu kan du ju dessutom... Ja, okej. Använda den för low gain. Ja, här till exempel. Ja, visst. Ja, visst. Ja. Sen den här har också kommit som... Ja, den där är ju världens ballaste. Och vad har vi för... Vi har volume drive och bas och diskant, va? Ja, och dessutom så finns det på sidan en liten omkopplare som man kan köra en fastpedal innan. För det är nämligen folk har frågat så här. Det är nog så bra EQ. Kan man ha en fastpedal innan så man kan liksom rätta till det där? Ja, just det. För det skulle vara skitbra. Därför att det är nämligen så att du kan ju liksom stå så här. Ja, visst. Kan du förklara igen vad den här switchen gör, Björn? Jo, så här är det. Och du har liksom... Du sitter och gör alla dina låtar så här på den här. För det är ju skitbra att göra låtar på. För du kan ju liksom spela... Mm.
dynamisk. Typ. Och så kan du liksom göra alla möjliga sorters med det. Jo, men då är det så här, då säger folk så här. Men den har ju så bra EQ. Skulle inte jag kunna köra min fast face innan då och anpassa den till min förändarstärk till exempel? Och så att, ja, men då måste vi ha till en liten grej som gör att vi kan ställa ner komplexiteten. Ah, okej. Okay. Så att den inte trasar sönder fast. Har du med impedans att göra? Nej, eller är det EQ? Nej, det har inte med impedans att göra. Det har med mycket när du liksom kombinerar ett fast ljud in i ett listat ljud. Vi kan visa det, men vi ska se. Här står det nu förmodligen på full. Ja, det gör det. För att, och på fullt, vad betyder det? Då distar den lättast här. Ja. Men när man liksom drar ner den där. Det blir betydligt. Det blir smått. Så här snäppet renare. Men det där kan räcka. För att du till exempel. Ja, du pluttar på med. Det var inte den där världens bästa att köra. Köra det med. Vi skulle kunna göra så här. Men det är för att den ska stacka bättre. Ja, vi kan använda den som filter. EQ. Jag förstår. Men om vi. Ja, vi kan alltså använda den som filter till fassar och liknande. Ja, vad schysst. Det är en efterfrågan. Ja. Har du provat den här i den senaste utgången? Det är ju faktiskt jävla härligt. Nej. Men jag tänkte liksom, i det här inlägget, du vet, liksom Dumbledebatten. Precis. Och jag tycker att jag känner mig inte riktigt som att. Att jag skulle kunna tänka mig liksom lite mer rock'n'roll-version på det. Så att man. Fast med den dynamiken, ja visst. Ja, precis. Ja. Men för då skulle man nämligen kunna. Det är jag som står närmast här. Ja, men det känns ju som att den har den här krämiga bärigheten i mitten som man förknippar med den här typen av ljud, fast lite busigare diskant. Klart busigare diskant, och det där är det som gör skillnaden mellan att jag kan tycka att nu blir det roligt, för nu kan man ju liksom spela lite rock på det. Ja. Annars så blir det liksom sådär doft och. Vad är farligheten? Ja, men precis. Man vill ju på något sätt ha farligheten därför att. Väldigt dynamisk. Ja. Ja. Jo, precis. Men den har ju fått en alldeles särskild bärighet. Så att. Ja. Sen har du lite byggsatser med här också. Ja, kan du. Ja. Det och, vet du. Var hittar man de här byggsatserna då? Nordsans. Ja. Och här har vi. Den här släppte ju förra året. Och vad är det för något? Det låter som ett chorus och en phaser som har
fått barn. Det är som traditionell vibe med... Ja, det är vibe, ja. Ja, ja, visst. Och så, då kör vi på lite här då. Men... Ja, visst. Typ, ja. Då kan man ju få göra sin egen person utav det. Men sen har vi den där, den är ju liksom i mitt inlägg i dödsmetalldebatten. Ja. Och här är det ju så här att... men det kan man ju... det är ganska tufft, men okej. Okay. Jag kanske ska göra så här. Lite mer normal inställning så här för gitarr. Så. Ja, tufft. Men alltså fortfarande ser det så här. Att den där typen av en del att man växer upp med det här. Som kan det här som jag har tagit med det där. Alltså, jag får så här Billy Gibbons ribbar. Du får Billy Gibbons. BDF. Men han sa till mig så här att det där låter ju lovande. Men jag är van att höra det där nedstämt i C. Vem sa det? En kille som har växt upp med dödsmetall. Ja, ah, okej. Okay. Ja, så jag tänkte att jag får ta en gitarr då. Lämplig gitarr och liksom... stämma den i C? Ja. Doom. Också en byggsats, eller? Ja, det är byggsats. Ja. Fett. Supertufft. Det är supertufft. Ja. Och sen så... på vägen upp hit så pratade jag med fabriken, tekniska direktören. Och nu är den fett på gång äntligen. Ja, vad kul. Ja. Men det får vi... får vi återkomma till. Kanske vi till och med kan göra ett poddavsnitt och den kommer. Det borde absolut göra det. Så det jag har gjort för den här vändan är att jag har inte tagit med mig allt nytt. Därför att jag försökte göra någon sorts vettig sekvens av vad man tycker att man kan. Alltså jag har till och med... Du har sett den här fjolldisken. Ja. Ja, men så att jag tittar på... vänta. Ja, men den där har jag. Den behöver man inte ha på. Så här. Det finns ett läge på den. Det är ju så här, tricket är att man... och det här är då alltså den fyrrattade handen. Ja. Inte för att det är riktigt samma, men okej. Okay. Nej, för den här basen är skall. Ja, den här är också bra. Men vi säger att vi ändå vill ha det där. Vi skulle ändå vilja ha det där. Liksom lite... ljudet.
Och då är vi här liksom. Ja. Alltså, det är inte kul. Man blir inte liksom... Och då skulle man vilja... Kan vi bara få liksom fjutt, va? Ja, visst. De är redan gladare. Bara det är liksom att man... Ja. Ja, visst. Du säger inte att det låter exakt som det är, men det vi talar om, poängen vad vi pratar om i den, är att man vill ha liksom ett ljud som är nästan ingenting. Ja. Fast det gör livet väldigt mycket lättare att leva. Mm. Och då får man ju tänka sig att man står liksom i kanske en sån här sits att nej, men vi har vinterspyror och det är vinterspyror vi ska ha. Vi ska ha vintersfrisyr också. Vintersbralla. Ja. Och sen så då blir det bara gitarren rätt in i stärken egentligen. Fast vi får inte spela lika högt som man gjorde då. Nej. Nej, och då blir det liksom, vad fan, det där är jävla orättvist. Eller hur? Ja. Och då känner jag då en morgon att vi måste införa liksom någon sorts hjälp på vägen. Och då kan man ju fråga sig, okej, så här är det ju också då. Du har ju flera login-grejer, för att som den här exempelvis är ju... Den är ju mer. Det här är ju mycket mer. Men annars, jag kan tycka att man behöver mer. När du sitter och gör liksom din soloplatta som är... Ja. Som är, ja. Vet du, vi kan till och med ha... Ja, visst. Många. Men sen så är det ju på samma platta så har ju liksom... Ja, visst. Ja. Yeah. Man känner nästan igen det här och vet vad det är, men det... Ja. Men här... Men du vet, ja. Man vill kunna göra allt. Båda sidorna, både kontra och västern. Och så vill man göra lite rock'n'roll också. Ja. Så gärna sitter lite småfarligt. För du gillar när det är farligt. Ja, det måste vara farligt. Men nu förstår du också vad jag pratar om med den här med... Jag skulle prata med Johan. Precis. Du, ja. Förstår, du förstår den väldigt jag tydligt förstår. Nu. Ja. Ja. Tack för pratstunden. Vad har vi för kul grejer här då? Det här är en drönarcell som jag håller på att bygga. Ja. Kallar mig för Parasit Studio. Ja. Och håller till 3 mil norr om Umeå. I, ja, mellan Sävar och Bygdeå. Ja. Jag har hållit på att bygga pedaler ungefär 10-12 år och började göra egna kreationer för några år sedan, 7-8 år sedan. Ja, kul. Och sen dess så har jag designat massa egna pedaler som är original alltihop. Ja. Och erbjuder som byggsatser och kretskort. Just det, så man kan köpa både en färdig pedal eller köpa ett kit som man då får leda upp själv. Precis. Kompletta DIY-kit. Jag samarbetar med Music Thing i Tyskland och Small Bear Electronics i USA som säljer kits. Och själv har jag en hemsida där jag säljer lite pedaler och kretskort. Ja, kul. Ja, men det ska vi länka till. Ja, det är väldigt synt, inspirerat och lite nischat sådär, eljest. Underbart.
Mycket oktaver och... Precis, jag ser här, va? Det är den här, va? Ja, det är en oktav nedpedal. Ja. Som kan vara en oktav ner, en kvint eller två oktaver ner. Och så har den en kontrollvoltingång så att man kan styra vilken oktav den toppar till. Ja. Och då har man den rena signalen som kommer igenom, så kan man blanda in då och ta pedalen. Och den här har blivit väldigt populär bland folk som spelar fiol faktiskt. Ja. Vilket var lite oväntat. Och vad är nästa grej här då? Det här är Arcadiet och det är en fyrkantsvågfuss som har pulsbredd modulation och tar upp oktav ner och en LFO som gör att den hoppar mellan en oktav och två oktaver ner, och den låter väldigt liksom syntigt. Det är ju gitarrsynt i princip. Fränt. Men den är analog, baserad på CMOS chip. Ja. Och det är den här. Precis, Arcadiet, och det är nog min mest populära pedal. Ja, kul. Och den här säljer också bra i Japan. Jag har en japansk distributör som beställer några sådana varje månad. Ja, kul. Ja. Här kommer det fler. Into the Unknown. Det låter ju Guitar Synthesizer Deluxe. Deluxe. Det är också en gitarrsynt, men den är ännu mer maxad. Baserad på en Facelock loop-krets. Och den har både då oktav ner, en eller två oktaver. Ett resonant filter. Ja. Oktav upp, en LFO som modulerar pulsbredd. Och sen har den lite annat. Den kan ställa in hur snabbt den trackar pedalen. Just det. Och den kan man få lite terminaktiga ljud ur också. Och så har den en vanlig fuss också. Så man kan blanda mellan fuss och oktav upp signalen. Skitcoolt. Och sen har vi, jag misstänker att det här är någon typ av drive. Det här är en fuss och en ringmodulator. Och för... ringmodulationdelen är baserad på Korg MS-20 ringmodulator. Ja, okej, okay, coolt. Som är en XOR logikkrets. Just det, därav namnet. Därav namnet. Skitroligt. För de elakaste... Dom-ljuden, höll jag på att säga. Ja, den här låter riktigt elakt. Tufft. Och sen har vi en... Här har vi också en fuss med en facelock loop-krets som manglar signalen. Det låter både lite som en gitarrsynt och lite som... Man kan tänka en bitcrush och en fuss blandad. Ja, fränt. Ja. Och alla de här finns både som kit och färdiga då? Ja. Vilken kul idé. Sen, nu kommer det ju en... Ja, den här såg jag första gången jag var nere här. Ja, det här är min senaste. Och det är också en gitarrsynt. Det fulla namnet som jag släppte den som är C19 Databus Drive. Ja. Och jag utvecklade den här under pandemin. Men den heter C19 för att den har 19 stycken CMOS chip. Så ja. Det var bara en tillfällighet att pandemin hände och det heter C19. Men det är inte covid-19. Jag har inte med det att göra. Nej. Otroligt cool. Är det en sequencer eller? Oscilloskop har den. Aha, okej. Okay. Så att du kan se vågformen här när man spelar. Det kan antingen ha sågtand vågform eller... square wave. Och så, just det. Så kan man blanda dem och sen har den lite moderation, både phaser och vibrato. Just det. Ja, det står här precis också. Jag ska filma som man ser. Och den finns också som DIY-kit. Ja. Den är lite besvärligare. Ja, det kan jag tänka mig. Only for the brave. Ja. Men jag har sett jättekola byggen av den här som folk har gjort. Ja. Byggt in i trälådor och andra ellådor och Atari 2600 spel och allt möjligt. Men det känns ju som att hela den här DIY-grejen har vuxit ganska mycket.
Alltså senaste 4-5 åren är min spaning sådär. Ja, speciellt under pandemin var det ju en himla uppsving. Ja, men såklart. För då satt folk hemma i lockdown och ville ha något att göra. Ja, men visst. Då märkte jag att jag sålde jättemycket kits och kretskort. Ja, kul. Mm. Och här har vi lite mer normala pedaler. Det här är ett tremolo. Ja. Ganska hackigt tremolo. Ja. Det här är ett filter som moduleras med en LFO, lite som ett wah-wah-ljud. Men istället för att den låter wah-wah låter den yao-yao. Ja, ah, cool. Liksom en annan röst, kan man säga. Baserat på ett formantfilter. Och det här för något? Det här är samma som den vanliga Arcadiator-pedalen, men jag har bytt ut switcharna. Och härlig packbar. Ja, jag fattar. De här switcharna mot arkadknappar. Just det, ja, vad tufft. Super Arcadiator, såklart. Ja, så den ja. Är... Ja, det är en annan look på samma pedal egentligen. Också populär i Japan. Ja, det förstår jag. De gillar sånt. Och det här, det är någon typ av... Är det en drive, gissar jag? Det här är min enda klon och det var en limited edition jag gjorde åt ett franskt parfymföretag. Ja. Ah. Det här är parfymflaskan. Ja. Cherry Punk. Så det är egentligen deras design och jag valde att klona en Maxon ST9 som distortion. Ja. Med lite tweakar. Coolt. Du, var hittar man, kan du säga din hemsida där så att vi... Det är www.parasitstudio.se. Perfekt. Okej. Okay. Hej Roger. Hej, hej. Du har ett företag som heter Gammelguren, eller hur? Det stämmer bra det. Och du har en affärsidé får man väl säga, där du renoverar gamla gitarrer från tidigt 1900-tal och bygger om. Man kan kalla det jag gör för att göra en restomat. Det är inte bara, det finns många som reparerar dem. Med syfte att få dem att spelvara i det skick som de var ny på det ungefär. Men det jag gör, jag går ett steg till och tar isär dem helt och hållet och bygger om dem. Och försöker få dem så bra som de ska få dem. Genom att byta ut alla ribborna invändigt och lägga ner kolfiberstaven i halsen. Så har jag hittat på dessutom några egna idéer där jag gör ett stallben som är segmenterat om vartannat ben och gran för att få bättre. Alla de här sakerna jag gör tillsammans ger en gitarr som dels är gammal och cool ut men också låter så bra så att vilken musiker som helst kan ställas på scen med den. Ja. Tycker att det låter bra. Ja. Det blir väldigt jämn i tonen och i volymen. Och en sak som brukar hända ofta att folk som är van hur de brukar låta den här gamla gitarren. Att dra ett akkord och se väldigt förvånad. För det är liksom något helt annat. De hör något annat än vad de förväntar sig. Ja. Och det är därför att jag går igenom. Alltså jag tar ju sig dem helt och hållet och bygger om dem helt invändigt. Men jag försöker också respektera det där originalet så mycket jag kan. Ja, här har vi en. Den här vi ser här. Hur gammal är den här? Den är en Levin från 2010 som är ganska unik i och med att den har en botten och sida ek. Ja. Ah. Det är nästan som man aldrig har sett dem. Nej. Det kan finnas några få. Här ser man ju att jag lägger in en liten knopp här för gitarrband och även en KK-mick. Ja, men perfekt. Och här har vi det fina stallet som jag pratade om. Som är lite speciellt. Just det. Man får bättre stängseparation. Man får bättre dynamik också. Så det är målsättningen. Jag ser ju inte gitarren som ett samlarobjekt utan mer som ett verktyg. Ja men visst, det glädjer mig för jag som musikant så är det samma sak för mig. Jag är liksom med i musikantgänget. Jag är inte någon samlare. Nej. Men samtidigt så vill man ju inte ge sig på vad som helst kanske. Utan jag är glad som jag kan ta ett vrak som är helt ospelbart. Ja. Förvandla den till ett bra instrument som en musiker kan sitta och spela. Men jag kan säga att jag har två kundkategorier. Ena är att det är mormors gamla gitarr som har väldigt sentimentala skäl vill få fungerande. Det är den ena kategorin. Sen då kommer de med sitt vrak till mig och gör ordning. Sen har vi även duktiga musiker som är intresserade av
också de gillar kanske det här vintage-stuket och att soundet. Det soundet som ja. Finns i de här Leather Brace små. Precis. Så att det, bägge två är lika roliga ja. På klar för att alla blir så glada sen. Ja. Roligt. Jag har en till fin gitarr med. Vad är det här för något då? Det är alltså en europeisk bygge från antagligen gjord i Tyskland runt 1920, kanske lite tidigare. Det som skiljer den här runda formen är den typiska europeiska formen på gitarren. Ja. Medan den här Levinen, det är amerikanska. Ah, okay. Det beror på att Herman Karlsson Levin jobbade i USA, tog med sig några formar antagligen. På väg över till Göteborg. Sen använde han de formerna och gjorde amerikanska gitarren fast med nordiska träslag. Ja. Och här gjorde de ett experiment med ek, men antagligen var det för svårt att böja den där. Ja. Jag har sett väldigt få av dem där. Men de här de gjordes då av ganska anonyma byggare. Och så köptes de upp de här instrumenten i parti och minut av någon större påståendesföretag. Just det. Som ibland satt en etikett i, men man vet aldrig vem som har gjort det. Nej. Tyvärr. På 30-talet började det komma en del polygitarrer med en egen etikett som man såg vem som gjorde den. Mina dess, det hade att göra med skråverksamheten och allt sånt där. Just det. Att de fick helt enkelt inte sälja dem själv. De var tvungna att sälja till återförsäljning. Intressant. Och antagligen för slav. Ja. Ja. Men det är lite kul också för att då gitarren var populär runt 1920 någonstans där, då var det väldigt många fiolbyggare som hade som extra knäck att bygga de här anonyma tyska gitarrerna. De tyckte inte det var särskilt kul, men de tjänade pengar. De hade det hantverket i fingrarna. Ja. De kunde inte göra ett dåligt jobb. Ja. Så att de är oftast byggda ungefär som en fiol med lönn i botten. Just det. Ja, men det är väl vad heter han? Jag spelar ju Weissenborn och Herman Weissenborn var ju fiolbyggare till exempel. Ja. Men byggde Hawaii-gitarrer och sådana här. Kanske hade det som en extra knäck. Jo, men det var ju så. Och vet han, en norsk också, Knutsen. Som också flyttade. Han byggde ju sådana här gitarrer med, lutgitarrer med extra strängar. Och, han byggde ju också sådana lap-stils för att det var på modet då på 20-talet. Det är lustigt med Knutsen för att jag har ju läst och jag har sett någon på ett instrument att om är vacker utan hommen in i till så tycker man liksom att faken om inte har lagt mer energi på detta. Ja, det är slarvigt gjort. Ja. Men det kanske bidrar till att den låter bra på något sätt. Ja. Men vem vet? Ja. De behöver inte vara perfektionist i alla fall. Och det är väl kanske en kul grej för mig. Jag slipper ju hålla den här blanka ytan och den här perfektionen. Men det är till och med så att jag lägger på ett varmt spritlack. Men sen mattar jag ner den med solrör. Ja, okej. Okay. Annars blir det för blank. Ja, det är bra. Så att jag behöver inte bry mig om jag råkar dinga till den så är det bara en liten ding. Kul. Tack för pratstunden. Vi hörs och ses. Vi kör. Hej! Vad har vi här för kul? Fibonacci. Ja. Gitarrmärke från Budapest i Ungern. Jajamän. Anbyggda. Var det på 80-talet? Ja, alltså det är ju familjebusiness egentligen. Det är ju, brorsorna behövde ha instrument själva för att ut och gigga. Det gick inte att köpa Gibson oavsett hur mycket pengar man hade då. Ja. Så då fick man liksom bygga själv. Så att de byggde och så ut och spela och sen hem till verkstaden och göra om det som inte blev bra. Och så sålde de på sig där året från. Sen på slutet av 90-talet så var de tillräckligt duktiga för att de tyckte att nej, men nu gör vi business av det här. Ja. Och liksom, så att det här är liksom resultatet vi ser av det. De är visserligen väldigt, väldigt vackra instrument estetiskt, men de är formade ur ett behov av att ha arbetshästar. Ja visst. Och turné, liksom. Ja, det är otroligt vackra. Är det här din, Rickard? Nej. Men du har någon som är liknande, va? Ja, den står här nere. Den står där? Ja. Vi byter. Där har vi den. Där var den första jag hade. Ja, shit. Det är konstverk med alltså. Och men de håller på med en exakt likadan sån här sjua till mig. Just det. Så det kommer se ut som att det blir som en systergitarr den här, kan man säga. Och det här är trä också. Ja. Ja, det är ju, nu ser man det bra. Ja visst, det är super fint alltså.
Så att sargen är ju lönn och sen så de har för vana att ofta återanvända lite virke av liksom halsträet eller träda så att det matchar. Men kolla bara här, inlägget lönn, det är lönn runt hela. Så det är detaljer liksom. Sant. Här har vi också flera lager, så har du liksom ett lager lönn, ett lager rosewood och så lönn ytterst då. Så det gör de också fan. Så 0,6 och så 1 millimeter. Och det är så här små detaljer. Det är en hantverk man inte skämtar bort. Nej, men det är det. Och eftersom de har ju aldrig jobbat med CNC eller någonting. Och samma sak. De har en liten verkstad. Vad kan det vara? 80-100 kvadrat. Ja. Och då har de liksom trä där. Och så har de metallverkstad där. Och så gör de just det. Casen. Ah! Så alla stall... Den här är ju lite kul, för här kommer jag också säga hantverksbiten. Fine, så här, alla använder multilaminerade halsar och så i basbusiness. Men om du kollar bredden här nere på inläggen. Ja. Och så pricear man upp längs halsen. Så att de blir smalare och smalare och smalare. Oh. Så att de håller proportionerna hela vägen upp. Och det är han gjort också. Ja. Framför en sån detalj är helt sjukt. Att de har bandsågat ut det där gör mig lite provocerad. Ja. Hantverkad biten i mig blir väldigt imponerad. Och så gör de ju då kåtare. Ja, och samma sak. Ja. Så det som liksom inte görs i verkstaden, det är ju mekanikskruvar. Ja, och det är såklart. Pottar såklart. Pottar, och switch, ja. Men som stallen, det här gör de ju själva. Ja. Liksom. Så det är aluminium och mässing. Och så pulverlackerar de det. Just det. Så det roliga med dem är att de är ju liksom... De kan ju göra i princip vad man än önskar inom en rimlig nivå. Då. Ja, det här är inte mycket över 2 alltså. 1,8. Kanske den lättaste elgitarr jag har känt på. Och just det här, jag hade någon som frågade lite snällt och vänligt. Förlåt, kan jag flytta volymratten hit? Jag slår i den hela tiden. Ja, jag bara flyttar. Ja, men då borrar vi här då. Ja, just det. Och det är en sån här grej som är en sån liten detalj. Men det blev så otroligt viktigt för honom. Ja, men såklart. För att då funkar hans komp plötsligt. Ja. Då blev gitarren, det var inte han som hade ändrat på sig, det var gitarren som blev en del av hans spelstil. Och det är sådana små saker som det kostar ingenting extra, det är bara att man måste vara medveten om man kan göra det. Vad är det för leveranstid ungefär på de här? Nu är det tyvärr ganska lång leveranstid, det är ska säga ett år just nu. Men, det beror lite på vad man beställer. De enklare modellerna som är liksom, till exempel den här, om vi skippar att vi har en löntopp och vi gör den i en bits korina bara. Ja. De här går ganska fort att tillverka om vi jämför mot kanske någonting som Rickard också. Ja, men precis. För alla de här vrilträslagen eller liksom, de är ju minst sagt besvärliga att jobba med. Ja, såklart. Och tar mycket arbetstid för att det ska bli bra. Jag vet att den är skålad också. Oh. Du har ju en konkav vinkel in då. Så att för gubbmagen. Ja, men visst, perfekt. Ja, men sen så beror det lite grann på närmåsar också. De har ju enormt många hårdare till NAM. De har blivit väldigt stora, till exempel Sydkorea har de ju växande jättestora marknader. Ja. Så att periodvis är det ju de stora mässarna, NAM, Montreux, Japan, sådär. Så att, jag tror, men Shabba sa det att de har aldrig haft så mycket hårdare som under pandemin. Ja. Det exploderade. Liksom. Ja, kul. Så det är jätteroligt. Ja, det är bra. Mer gitarrnördar där ute, det gillar vi. Caserna, för de görs ju också för hand i verkstaden i Budapest som de formgjuter. Här kan man ju se materialet som de använder, vad de liksom slipar fram som en del av loggan. Ja, jäkligt snyggt. Ja. Trähandtag, över vilket eldträ du vill. Mjuk och gullig insida. Ja visst, mycket fint. Och väger ju nästan till ingenting. Ja, det här är inte mycket vikt. Väldigt balanserade, smidiga case. Ja, coolt.